Hej! Är du intresserad av blockflöjter? Vi har flera stycken olika som vi gärna vill visa. Det finns en hel liten familj av blockflöjter. Det här, det är den minsta lilla bebisen. Den heter Garkleinflöjt och det betyder ungefär pytteliten. Nu ska ni få höra hur den låter. Men det var lite smått, eller vad säger du? Ja, det var Ja. väldigt Har vi något liten. större? Men jag har en här. Kolla. Den var större. Den var större. Får vi Ja. se hur den låter? Ja. Det var lite lägre i tonen, eller hur? Ja, Lite faktiskt. mörkare neråt, men ändå lite mer bestämd. Så förr i tiden använde man den här sopraninon om man skulle spela på kalas eller tillställningar, för då kunde man höras lite bättre. Nu ska vi visa sopranblockflöjten, en av de vanligaste blockflöjtsstorlekarna, och det är ofta den man börjar spela på, eller den som kommer efter allt blockflöjten. Den här flöjten kallas altflöjt. Det här är en tenorblockflöjt. Och det är blockflöjten som är större än en alt, men mindre än en bas. Och den låter så här. Här har vi två stora flöjter, en bas och en kontrabas. De används mest när man spelar tillsammans. Det här är en subkontrabasblockflöjt och det är den största blockflöjten man kan spela här i Kulturskolan. Och den spelar man framför allt på i blockflöjtsensemblen. Den låter så här. Du behöver inte välja ut någon särskild storlek om du vill anmäla dig till blockflöjt. En duktig blockflöjtist kan spela på alla. Vi börjar med sopranen eller alten. Det är de instrumenten som spelar här i bakgrunden. Du kan låna en blockflöjt från Kulturskolan den första tiden. Sen är det bra med en egen. Vi ger gärna förslag på vad som är bra att köpa.